Jag tycker det är fint med skatter. Skatterna gör så att alla kan vara med och bidra. Skatterna fördelar ansvaret solidariskt över hela samhället. Och Skatterna fungerar som styrmedel för att motverka det som inte är bra och bejaka det som är bra. Miljöpartiet de vill beskatta miljöförstöring. Feministiskt initiativ vill beskatta patriarkatet Socialdemokraterna vill beskatta orättvisor Skatterna skapar rättvisa och gör Sverige till ett grönare och mer jämställt land Visste du att dina skattepengar gör att jättemycket och jätteviktigt arbete kan förverkligas av myndigheter som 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 jämställdhetsmyndigheten. Till exempel kan ideella föreningar som arbetar för jämställdhet söka ett organisations och etableringsbidrag för kvinnors organisering tack vare dina skattepengar som du betalar. Bidraget är förstås riktat till invandrarkvinnor och du ska veta att dina skattepengar möjliggör mängder av insatser som skapar jämlikhet mellan nya och infödda svenskar. Det är så fint att vi tillsammans, du och jag, vill hjälpa dem som har kommit hit så att de kan bli en del av vårt samhälle. Det är så fint att alla vi som har ett arbete och som har lyckats i livet och som har det bra vill vara med och finansiera klimatomställningen också. Det gör mig så glad. Det är så fint med skatter. Slut på ironin. Hur länge ska svenska folket tro att det är skyldigt att finansiera den idealistiska medelklassens utopiska samhällsprojekt? Varför går svenskarna med på att betala för att invandrarna ska bli mer jämställda? Till exempel. Varför går svenskarna och de arbetande invandrarna också för den delen med på att finansiera vänsteraktivistiska organisationer som lever på att anklaga det svenska samhället för att vara rasistiskt. Varför går vi med på att betala världens dyraste diesel och bensin för att vi, det lilla Sverige, ska vara världsledande i klimatomställningen? Resultatet blir att vårt näringsliv tappar i konkurrenskraft och att vi alla blir fattigare. Det måste komma ett skatteuppror i Sverige. Människor måste börja protestera. Och Media måste börja granska alla de myndigheter och organisationer som påstår att just deras verksamhet är så avgörande för jämställdheten, fattigdomsbekämpningen och klimatomställningen. Jag är inte emot skatter. Men skatter ska gå till det offentligas kärnverksamhet. Till att upprätthålla våra institutioner. Skatter ska inte gå till feministisk och marxistisk folkuppfostran. 43 procent av vår svenska bruttonationalprodukt går till skatter. I Storbritannien är motsvarande siffra 33 procent. 43-33. På vilket sätt fungerar britternas samhällsinstitutioner sämre än våra? Jag vill inte betala för invandring, integration, klimatomställning och jämställdhetsprojekt. Jag vill inte betala. Jag vill inte betala.